Ja, det är rätt. Ni är på kanal 1. Jag ska berätta en sak för er. För några veckor sedan så ringde Stina och sa: Bengt, du sitter ju värd på lördag. Ja, så. Du kan inte sitta där uppe och presentera oss. Kom ner i studion. Förresten, kan du inte sjunga på annonsen? Va? Sjunga? Ja, du vet vilken melodi. Vi är strax före jul så här. Nej, så vi kan inte tjuvstarta det. De här 16 sekunderna är julafton. Men så kommer jag tänka på TV1. Det är min gamla kanal. Alltså. Kanal 1 heter det nu. TV1. Så för TV1 och för dig så blir det alltså så här. Ser du Stina, ser du på kanal 1 och inte 2. Dabrowski tar farväl ikväll. Så passa på. Ikväll. Just nu, ikväll så ska vi besöka ett ställe där det är ombytta roller. Det är nämligen kvinnorna som bestämmer där. Men det här är svenska män som bejakar sina vilda sidor. Och det ska vi prata en del om ikväll. Till exempel med Robert Aschberg. Du verkar ju vara rätt vild. Christer Sjögren, har du någon vild man i dig? Ja, det har jag nog kanske. Då ska vi penetrera det lite mer senare. Välkommen Sven Walter. Välkommen Carl Bildt. Jag vill veta sanningen om den svenska mannen, så jag sökte den som vanligt ner i underjorden. Behöver svenska killar ta fram vildmannen i sig? Ja, definitivt. De är alldeles för mjäkiga och lugna och sådär. Somliga, inte min man. Han är tillräckligt vild. Han är tuff, har varit i varje fall. Har din kille tillräckligt mycket vild man i sig? Ja, det har han. Tycker du själv att du har det? Nej. Borde de vara lite vildare, svenska män? Ja, det kan nog behövas ibland. Ungefär som din? Ja, min är bra. De är blyga och de är lite tråkiga och färglösa på något sätt, tycker jag. Hur ska en riktig man vara? Som jag. Hur är du då? Skarp. Det måste vara lite hjärna också. Hjärna. Lite hjärna? Hjärna också, det får inte vara bara muskler. Jag är inte fysiskt starkt bara, utan psykiskt också. Han måste ta hand om mig. Jag måste liksom känna mig trygg i hans sällskap, tror jag. En riktig man ska älska sin kvinna. Med hjärta, con corazón. Är du manlig? Absolut. Jag är supermanlig. Hur, på vilket sätt visar du det då? Se på mig. Hur ska en man vara? Han ska ju vara kraftig, muskulös, manlig. Det känner ni till, ni damer, eller hur? Ja, ja, frågar du då? Behöver man inte fråga. Håller du med om det, Mia Bildt? Vilket? Att en man ska vara kraftfull, manlig. Ja. Om du hade levat i San Blas som ligger i Panama. Där är det ombytta roller, så då kanske det hade varit du som hade varit statsminister istället för Carl. Hade du kunnat tänka dig det, tror du? Nej, det tror jag inte. Inte då heller? Nej. Okej, du slipper. Du bor inte där. Det här vackra tyget, det kommer ifrån Cunayala som det här stället ligger. Som alltså ligger i Panama. Och det är en väldigt speciell teknik. De liksom klipper i olika lager och syr väldigt fint kvinnorna där. Och det här indianfolket, de har alltså gamla traditioner att det är kvinnan istället för mannen som är överhuvudet. Och till exempel så är det så att när man gifter sig så flyttar hela familjen hem till fruns mamma, svenska män, tänker det, flyttar hem till svärmor. Och då är det också hon som bestämmer allting i huset. Och vad var det med för någonting? Jo, det är kvinnorna som äger all mark. Och de firar inte såna här tramsiga högtider som vi gör, jul och sånt. Utan den stora högtiden som man firar i många dagar med härliga fester, det är när en liten flicka får sin första mens. För 500 år sedan så steg Christopher Columbus i land på en sån här i Karibiska havet. Och det märkliga är att det folk och den kultur som han mötte här då,
De finns fortfarande kvar. Det ser ut som ett paradis. Och det är det också. Åtminstone för kvinnorna. Warbo. Warbo. Warba. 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 Kona-indianerna bor på en massa småöar som ligger i Karibiska havet och de har flyttat ut dit från fastlandet för att slippa undan malaria och andra smittsamma sjukdomar. Öarna sägs vara lika många som årets dagar och de är fullständigt bebyggda ända ner till strandkanten. Toaletterna är förresten små kurar i änden på en spång. Husen består bara av ett enda stort rum där alla bor tillsammans. Och de enda möbler som finns är hängmattor. Kläderna hänger man i taket. Women here seem to have a very strong position, is that correct? Are you responsible for everybody in your house? Chuli, malapona. Pesunna. Who decides what to do in a house? Ani. An chokkata ai mimikanka. Mole nukkati shunai. Ma chokus ko antiam peka choka. If a woman wants a divorce, can she have one? When you have a baby, is it better to have a boy or a girl? Mas malatina aceret kucalan metenau, tomeniku ayam marga imar bayi di palanti mas malaba imar kunno suli palan cukar kau bosuli. Ay mas malabe surta malah, ay purpuna malah nuet tayda malah. Männen går för det mesta klädda i t-shirts eller vanliga skjortor och byxor, men kvinnorna de klär sig traditionellt i så kallade moller som de syr själva och som de också säljer till förbipasserande båtar. Och deras ben lindar de med en slags pärlband, vilket gör att de inte får anstränga benen så mycket, för då gör det jätteont. Den allra viktigaste och största högtiden och festen här, det är chicha-festen. Och den firar man när en flicka har fått sin första mens. Då har man chicha-fest här inne. Och den pågår i 5 dagar. Och då går det verkligen härliga till. För då ser nämligen chicha-mannen till att alla super oavbrutet. Man dricker chicha som är gjort på sockerrör och kakao bland annat. Och meningen är att alla ska bli så fulla som möjligt. För ju fullare alla blir, ju rikare och lyckligare kommer den här flickan att bli. Why do you celebrate a little girl so much? Chisha kopekala. Chisha kopekala ye taita. Inna. Inna chae. Munkue. Were you at a chicha yesterday? Kopcha. What did you do there? Ibu betasa. Namasa. Namasa. Namasha? Yeah, little girl. Were you drunk? No, mummo. No, era mum kuchu. Alanche no kita naista chu. Kona-indianerna, de har fortfarande sina odlingar på fastlandet. De odlar mest majs, bananer och yucca som är en slags rotfrukt. Och det är männen som sköter de odlingarna. The most men, they work delivering bananas, yucca, and also go to get firewood and fish. It seems to be a pretty hard job for me. Oh yes, it's really hard. Sometimes we have to leave home about 2 o'clock in the morning, get up to the jungle, get bananas.
and Lucas come back about 4 o'clock afternoon. Why do you live so close together, everybody? Well, that's maybe I can say, you know, because we don't have any more space to build the houses, you know. And but we sleep in open house also. We, you know, everybody sleeps. Like I used to have a 9 family, so everybody used to sleep in big house open. Together. We don't have any divided room. No. When you live so close together, there is bound to be problems. Mm-hmm. So how do you do to solve them? If I have a problem with my neighborhood, they call me in a congreso. Then in a congreso, they ask me why we have argument, you know. Varje ö i Kunayala, som ögruppen kallas, bestämmer över sig själv. Och ledaren, den så kallade Sailan, väljs demokratiskt. Så fort ett problem dyker upp, då går man till Sailan för att få råd. Och i knepiga fall så ordnas omröstningar bland befolkningen. När jag frågade varför inte Sailan var en kvinna så fick jag svaret att det kan gott vara så, men det är viktigt att Sailan är en ödmjuk och lyssnande person. Underförstått alltså en man. ¿Cómo debe ser el cacique? El cacique debe ser con mayor edad primero. Después que conozca la cultura, que conozca la tradición, que conozca la historia, todo. Son que conoce casi todo, ¿sí? ¿Cómo se puede mantener la cultura? La cultura. La cultura debe mantener libre aquí y debe seguir. No quieren perder la cultura. Los cunas no quieren perder la cultura. Que vienen de miles y miles de años, están conservando todavía. Ja, det är väl ungefär så här vi svenska kvinnor skulle vilja ha det. Ligga i hängmattan och slappa medan kararna är ute och gör allt det tunga slitjobbet. Och så var den som bestämmer ändå, för det är alltså så det är här bland Kuna-indianerna. Och den som man högaktar och ser upp till allra mest här, det är mormor eller farmor, den gamla kvinnan alltså. Ja, det var faktiskt en oerhört märklig upplevelse. Det här att det var kvinnorna som hade pondus och som var självsäkra och ibland faktiskt nästan barska, som man blev lite rädd för dem, medan männen höll sig tyst och försynt i bakgrunden. Det var rätt lustigt faktiskt. Det är en väldigt fascinerande kultur de har i Kunayala, och bland annat så tror man på andar. Och i varje hus så har man en massa, eller en hel familj minst, med såna här fina dockor som man vårdar mycket ömt. De får mat och de bor i en liten låda och sådär. Och om man pysslar om dem riktigt ordentligt, då håller man sjukdomar och onda andar och sånt borta. De har lyckats bevara sin historia genom muntlig, att de berättar sagor och även sjunger sånger. Och också genom att de har bevarat sin kultur genom att hålla sig oerhört strikta mot främlingar. Så att det var enormt svårt att komma åt och filma, men till slut lyckades vi i alla fall få några bilder. Det är ju nästa år 500 år sedan som Christopher Columbus kom till de här områdena. Och som tur är så lyckades Kuna-indianerna fly då upp i bergen. Och det är på det sättet som de har lyckats bevara sin kultur. God morgon, magistern. Jag vet att jag är sen, men jag blev kvar i en dröm. Det händer, magistern, att drömmar tar mig med. Försöker lära mig hur. Jag vill förstå mig på din drömgeografi. Låna mig din tid. All din tid.
Fredrika och han där heter Jim. Jag slumrar till så vi sågs. Jag ser mig omkring när jag drömmer och sover gott med kartan i hand. Just som Kristoffer Columbus så vaknar jag vid drömmarnas land. Det är jag nu igen, kvar i drömmen. Lär mig behärska din geografi. Drömmer visar. Jag ser mig omkring när jag drömmer och sover gott. Jag börjar misstänka att det är julklappsdags. Ja, nu är... ja, vi har gjort som Carl-Bertil Jonsson. Vi har gått till posten och snott en massa julklappar från folk. Fast vi tänkte faktiskt lämna tillbaka. Vi tänkte bara snoka lite och läsa lite rim här. Ja, där ser man att det är ekonomisk kris. Folk har inte ens råd med omslagspapper längre. Det här är till finansminister Ann Wibble. Tjena jäntan, ser att du står i. Men räntan var väl ändå att ta i. Du tröttnar nog också efter ett tag. Och varför inte göra som jag? Håll inne med vad du tycker i alla instanser. Säg aldrig sanningen är aktuellt. Se istället över dina privata finanser. Samla skandalerna i en bok. Hälsar Fält. Och här har vi ett kuvert. Mm, värdepapper ser ut att vara. Ja, ganska tjockt kuvert. Så här, det ser ut som flygbiljetter. Till tuktaren Teppas Fågelberg står det här. Ja. Det är härligt att se någon våga i denna djurvänliga tid. Även om du dödar utan att plåga. Tuppfäckning är också en strid. Du verkar vara en senior med tåga. Här, en enkel biljett till Madrid. Från spanska staten. Ja. PS, ta gärna med dig några svenska flicka. Dock inte La Senoritas Lili och Susie. Ja, nej, de får inte komma med. Vi fick med oss något julkort här också, eller vad det nu är för någonting. Det är poststämplat på Fårö till Bille August från Ingmar Bergman. Du verkar äntligen ha förstått vad som utmärker en stor regissör. Med fyra olika kvinnor har du fått smått. Det är väl jag som är inspiratör. Pernilla verkar redig. Den där ändre, är hon ledig? Här har vi en flaska rysk vodka. Den är till Lars Werner. En ganska kort vers. Har ni någon nytta av mina tjänster? Jag reformerade bort vår vänster. Från Gorbachev. Här är någon trasa som har ramlat ur någon paket. Men det är från Bert Karlsson.
Du gör raffiga kläder med din symaskin och din blottade mage är jättefin. Men varför så snål med att klippa hål? God jul, Lena PH, här en matchande BH. Ah. Sen så kom det två julklappar till redaktionen också. Ja, vi trodde de var till oss, men det var till Stina såklart. Du får ju allting. Och här är den första. Det är en enkel ros. Ja. Mm. Inte ens en elakhet. Nej, bara en kärleksförklaring. Det är från en beundrare naturligtvis. Mm-hmm. Så här har han skrivit. Två udda existenser. Vi passade ihop. För oss finns inga gränser. Hör mitt vilsna rop. Vill du bli fru Penser? Eller var jag bara ett skop? PS. Har du kvar något av det där journalistpriset så är jag tacksam för en 10 till nästa ros. Men det här är också till Stina. Jag vet inte riktigt vad det här... Vad ska du med den till? Nej, det är till Stina från en popgrupp. Här ett erbjudande du inte kan missa. Du får bli vår nya vokalissa. Hon med brösten höjde rösten och fick kicken. Här är micken. Du verkar vara som jord för oss. Fixerad vid sex och ingen sångröst förstås. Och grälar gör vi ju redan. Kläderna får vi fixa sedan. Svara genast och tack för senast. Army of Lovers. God jul. Grattis. Ja, det var en fin present. Har du ingenting kommit in? Nej. Krispaket menar du? Skulle väl vara det. Nej. Han är tråkig. Då får väl jag hitta på något. Nämligen en intervju med hans hustru som jag har gjort. Mia Bildt, som alltså är dotter till Gösta Bohman och gift med Carl Bildt. Och så är hon mamma till lilla Gunnel 2 år och Nils 6 veckor. Vad är det för skillnad på en partiledarfru och en statsministerfru? Ingen. Är det inte? Nej, det är samma fru. Samma person, ja. Men, samma person, ja. Men vad är det för skillnad? Följer inte andra krav med på en statsministerfru? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte kommit, det är så nytt. Jag har inte kommit ut heller. Jag är ju småbarn, så att jag, än så länge så vet jag faktiskt inte vad det innebär. Alls. Det är ingen som har talat om för dig? Nej. Nej, jag skulle gärna ta emot ett tips eller två. Men nej, det är ingen som har gjort. Du får ringa Ingrid Karlsson. Jag får göra det. Du jobbar ju på Skattehuset i Stockholm när du inte är barnledig. Granskar bolagsdeklarationer. Tänker du fortsätta med det sen? Mm. Ska jag. Har du alltid varit jurist? Nej. Jag har varit jurist sedan 1985 blev jag färdig, tror jag. Mm. Och innan dess då? Så var jag flygledarassistent på Arlanda i ett antal år. Jobbar väl inte heltid hela tiden kanske. Så du har flygplansintresset gemensamt med Carl då? Ja, men det är inte lika starkt. Inte nu längre i alla fall. Det sägs att han är helt otrolig. Han kan höra på ljudet vad det är för slags plan. En vingspets, så talar han om. Han är förskräcklig. Var kommer det ifrån? Jag vet inte. Han har byggt flygplansmodeller alls sedan spädålder. Jag vet faktiskt inte. Men han kan allt. Pratar ni mycket politik hemma? Nej, sällan. Lite insight kan man ju få höra kanske. Ja, jag skulle just fråga, vad är fördelarna med att vara gift med en hög politiker? Ja, det är politiker? Den enda fördel. ja, inte så många kanske. Ja, men just det där att du får reda på lite vad som händer bakom kulisserna. Ja, lite vad som händer bakom. Man vet ju ganska väl allmänt vad som... Men det lär man sig ändå vad spelet är. Men jag märker på många man känner eller träffar lite ytligt att... Ja, de har lite... Jag vet inte hur det går till, ska jag säga. Mm. Ingen aning, till och med. Hur går det till, då? Det är mycket tuffare i verkligheten än man tror. Det är inte bara... Hur mycket arbetar Carl? Ja, du... Nu vet jag faktiskt inte, men han är aldrig hemma. Han är hemma någon timme om dagen då, på eftermiddagen, eller sen eftermiddagen, innan han åker iväg igen. Varje helg, varje lördag, varje söndag. Inte hela dagen kanske, men nästan. Det var lite dålig timing det här att bli statsminister och så få två små barn nästan precis samtidigt. Mm, man tajmar inte sånt. Typ. Nej. Hade du föredragit att han hade hållit sig på en... Någon medelnivå. Jag tror att han för mycket hemma och vid det här laget skulle han komma hem varje kväll. Då skulle jag tycka det var förfärligt trist. Jaså? Ja. Det säger jag själv också. Kommer hem för många kvällar i rad så brukar jag fråga om han ska gå snart. Jaså? Men vad gör du när han inte är hemma då? Jag vet inte, jag är van att vara ensam nu. Jag sitter och ser på tv och läser eller gör någonting. Ja, nu har jag ju fullt upp i och för sig, men annars. Man kan ju träffa vänner och bekanta. Jag har mina vänner kvar. Mm.
Vad tyckte du om att din pappa skrev en bok om din mamma och Alzheimers sjukdom? Jag tyckte det var bra. Han frågade oss alla fem innan han lämnade ifrån sig det manuskriptet. Och vi läste det också. Det var bra att han gjorde det faktiskt. Det har hjälpt många människor, tror jag. Mm. Och det är nog lättat kanske för honom också, jag vet inte. Men jag tror det var bra för alla. Det har inte varit någon nackdel alls. Mm. Han beskriver ju väldigt fint, tycker jag, svårigheterna med att vara gift med någon. Det måste ju ha varit väldigt svårt för dig också att ha en mamma som förändrades så enormt. Mm. Hur klarade ni barn det? Jag vet inte, föreningen är ju så gradvis, va? Vi kanske hade på känn att långt innan att det var någonting på gång. Och sen är det väl lättare för barnen när föräldrarna blir äldre och dåliga kanske. Man accepterar det på ett annat sätt, tror jag. Men det är inte lätt. Det är det ju inte. Ibland så känner man det väldigt svårt att ta upp. Nu har det gått så lång tid så nu är man ju så insatt i att hon är och på det stadion hon är. Det är inte mycket man kan göra. Mm. Hon är helt borta nu liksom. Ja. Ja, det vet man ju inte. Hon vet ju inte. Mm. Hon reagerar ju ibland. Hon hör och jag vet inte hur mycket hon ser. Men det... Du har varit där och hälsat på henne nu med lille Nilsson. Med barnen, ja. Hon känner ju på doften att det är någonting. Och på ljudet när man skriker. Det finns ju någonting, men man vet inte hur djupt det ligger och hur det kommer upp. Jag vet inte alls. Mm. Har det här med din mamma påverkat din syn på att åldras, tror du? Nej, för sig inte. Nej, inte mer att jag inser att jag kan drabbas av det här också. Jag tror att det är lite kan gå i arv. Min mormor var likadan och hennes syskon, systrar. Men jag är beredd på det om det blir som min mamma. Mm. Jag försöker tala om för min man att han ska... Tänker på att ta hand om mig när det är dags. Gösta Bohman beskriver ju dig väldigt fint i den här boken om din mamma också. Som så oerhört lugn. Mm, kanske. Ja, jag är nog ganska lugn. Det betyder att det kastas inte så mycket saker hemma hos er. Ja, det kan väl hända. Carl kan också kasta. Jaså, så lugn är jag inte. Alltså. Nej, men du vet, blir man tillräckligt här någon gång. Mm. Ja, Carl, det var Mias debut det här i intervjusammanhang. Mm. Tyckte hon klarade sig? Mm, tyckte hon klarade sig bra. Mm. Den oundvikliga följdfrågan är naturligtvis, vad kastar du? Ja, alltså, det blev väl någon bok, för det är väl det som är närmast tillgängligt. Men det är inte så vanligt förekommande. Det ser ganska ordnat ut hemma. Vad är det ni pratar om då? I den mån det inte ser ordnat ut så är det inte på grund av det. Vad är det på grund av då? Ja, allmänt. Att man inte är hemma och hinner städa och bad. Och, ja, du vet hur det är. Mm. Men vad bråkar ni om då när ni bråkar? Nej, men det, vad bråkar vi om? Vi bråkar om de saker som man normalt bråkar om. Det vill säga att man inte är hemma, att man inte har städat, att man inte har gått ner med soporna, att man inte har gått upp på vinden, att man inte har gått ner på källaren, att man inte har packat. Tack. Att man inte... Det känns igen. Ja, det känns igen oerhört väl. Du är skytt och du är kräfta. Det är en mycket lyckad kombination, vet jag, av egen erfarenhet. Men hur är det med skalet på kräftan? Om det är hårt eller mjukt. Har han ett skal, Carl? Ja, det tror jag. Som är svårt även för dig att tränga igenom? Det kan vara. Mm. Håller du med om det? Tycker du själv det att du har ett skal? Det har väl... Har inte alla människor det? Mer eller mindre. Mm. Det tror jag. Och du har det mer? Möjligen i den meningen att om man är en offentlig person så är man kanske mera mån om sitt skal. Mm. Det är möjligt att det blir på det sättet. Mm. När tänder det till mellan er? Fråga Mia. Jag har frågat henne och hon kom inte ihåg. Nej, hyggligt, nej. 1980 så här. Ja, men det var väldigt obestämt så där, men jag vill liksom veta... Mer? Det var, ja, jag kan tänka mig. Ja, 1980 säger Mia. Mm. Ja, det var väl det då. Ska inte ställa till några bråk här på den punkten i alla fall.
Nej, men det är ju så att du fanns ju med sedan många, många år tillbaka vid Göstas sida. Va? Så ja, därför... men inte på det sättet. Nej, jag vet det. Det är därför jag undrar liksom, ja. Det måste ha varit något speciellt att det plötsligt hände någonting eftersom ni hade sett varandra jättemycket. Ja, och ja, plötsligt blev det på det här sättet. Romantiskt. Ja, nej, det var alltså, ingen blev mer förvånad än Gösta, jag får säga. Han faller död ner av skräck. Alltså. När ni kommer att tänka tillbaka om ett antal år på hösten 91, vad minns du då? Hösten 91. Ja, det var lite mycket då. Mm, det kan man säga. Ja, precis, det är det jag kommer ihåg. Vad kommer du att minnas, Carl? Ja, ja, men det är så. Det man kommer ihåg är lilla Nils ankomst. Jag märker. Det är det som förändrar ens liv mest egentligen. För det är varaktigt. För länge. Ja. Och sen det där att du blev statsminister, det var lite sådär i sidan av. Ja, det är ju förgängliga saker, faktiskt. Du berättade, Mia, att häromdagen kom Carl hem och var fullständigt utschasad. Du hade aldrig sett honom så slut, sa du. Blev du orolig för honom då? Nej. Nej. Ni verkar vara oerhört sådär matter of fact. Ni verkar inte vara särskilt romantiska eller... Så, någon av er. Blir du själv orolig? Nej, jag vet inte om jag... Nej, men visst kan det inträffa att man kommer hem och ganska trött. Det har varit inträffat saker slag i slag hela dagen. Då är man ganska utkörd. Men då sover man. Så enkelt är det? Carl lägger sig ner och sover. Nej, fullt så enkelt är det inte. För sen så hävdas det att man ska gå upp på morgonen. Och det är ett separat kapitel. Men... Mia är det som har orsakat de största slitningarna i vårt förhållande. Mia är vansinnigt, närmast kriminellt morgonpigg. Alltså. Och jag har inte riktigt samma egenskap. Hur tycker du att de här månaderna har varit då, som statsminister? Mia berättar att du är aldrig hemma. Någon liten timme någon gång, och inte ens på helgen är du hemma. Nej, jag är inte hemma en hel helg, det är mycket sällsynt. Men jag är ju alltid hemma mera på helgerna. Vi har ju allmänhet någon dag. Mera på helgen. Jo, men i allmänhet har vi ju någon dag varje helg. Är det värt detta oerhörda offer att liksom bara se sina barn glimtvis för att få styra landet? Inte om man skulle hålla på med det hela livet. Det tror jag inte. Det tror jag inte går. Men det här är någonting som man gör under en mer eller mindre kort period. Jag frågade Mia på henne, lät det som om den skulle bli rätt kort. Jaså? Nej, du sa det. Ja, det kommer inte vara så länge. Nej, det har inte sagt. Okej. Nej, men det är väl så att man kan ju inte hålla på med det decennium efter decennium. Det tror jag inte. Det tror jag inte bara för en själv och det tror jag inte bara för verksamheten i övrigt. Har du hunnit... Eller hur ska ni fira jul förresten? Vi ska åka ner till mina föräldrar i södra Halland. Som vi brukar göra. Betyder det att du får lite semester? Väl om jag drar det. Vad gör du då för någonting där när du har möjlighet att lämna kanske barnen ifrån dig en liten stund och så? Nej, ingenting. Jag läser kanske. Spelar du inte piano? Inte där. Det finns inget piano. Men du spelar piano? Jag har legat av mig lite, men jag har ju spelat mycket tidigare i alla fall. Brukar man spela för dig? Inte spela för mig, men spela för Gunnel ibland. Spela för mig är en ganska överloppskärning. På piano? Ja. Det är lustigt. Jag försökte spela gitarr för mina barn och gamla små. De avskyr det. Mamma, ta bort gitarren. Otacksamma ungar. Ja. Jo, en sak som jag undrar är... Jag tyckte jag märkte det att du vände dig till Mia lite grann och frågade henne. Är det så? Ber du Mia om råd? Lyssnar du på henne? Även i politiska frågor? Ja, beror lite på vad du menar, men sådana allmänna bedömningar, reaktioner, ja. Du kan inte ge något exempel på det? Nej, men sådana politiska frågor är väldigt mycket olika saker, va? Och ofta är det sådana detaljsaker som vilken är korrekt tidpunkt för Sverige att erkänna Ryssland och Vitryssland och Ukraina, det är en typ av problem. Vad säger du om det, Mia? Nej, men det är liksom en typ av problem. Men sen allmänna bedömningar om hur tycker du ser ut, eller hur verkar det, eller vad tycker du om det här och så vidare. Mia är mycket klok.
Jag har tänkt på att när ni har fått barn nu så har det blivit väldigt uppmärksammat i tidningarna och sådär. Det har blivit lite kungaparsaktigt på något sätt. Och då undrar jag om inte, skulle inte du kunna tänka dig att ta på dig en annan statsministerfru-roll än vad till exempel Ingrid Carlsson gjorde förut? Att vara lite mer vid Carls sida och kanske engagera dig sådär som jag vet att Barbara Bush gör till exempel. Jag tror inte att det är för Sveriges förhållande faktiskt. Varför tror du inte det? Jag tror folk skulle tycka jättemycket om dig. Det är ett tips. Tack. Men du tänker inte ta bry dig om det. Det är fortfarande så nytt allting. Ja. Så att jag... Men det tror jag inte, nej. Mm. Och när man har så små barn som du har, då är man lite sådär... Ja, man är ganska begränsad, ja, det är faktiskt. I en kokon kan vara rätt behagligt. Har du hunnit köpa någon julklapp till Mia? Mm, en. Men det är en hemlighet. Så att, ja, en har jag, men det ska bli någon till, hoppas jag. Ja, tack, vi ses om en liten stund igen. Men nu har jag en liten julklapp till alla tittare, nämligen Rickard Evenlind. I can't say goodbye. I can't say goodbye again. This feeling for you, this feeling I can't pretend. Can't say goodbye. I can't say goodbye again. I won't let you go. I can't let this story end. Can't say goodbye. Love at first sight, the moment I saw you, with every night. Oh, how I adored you. But I made up my mind. It's over, it's falling apart. But saying farewell, I see it was there from the start. And it's breaking my heart, breaking my heart. Can't say goodbye. I can't say goodbye again. This feeling for you, this feeling I can't pretend. Can't say goodbye. I can't say goodbye again. I won't let you go. I can't let this story end. Can't say goodbye. Love at first sight, the moment I saw you, with every night. Oh, how I adored you. But I made up my mind. It's over, it's falling apart. But saying farewell, I see it was there from the start. And it's breaking my heart, it's breaking my heart. Can't say goodbye. I can't say goodbye again. This feeling for you, this feeling I can't pretend. I can't say goodbye. I can't say goodbye again. I won't let you go. I can't let this story end. Can't say goodbye. Vi måste alla vara beredda att offra något. Vi kan inte låta den lilla människan stå ensam. Världen brinner och jag kan inte stå och se på. Vi måste tillsammans skapa mervärde. Alltså, jag vill hjälpa den lilla människan. Detta har inte jag kommit på själv. Nej, tvärtom. Det var Lennart Högstedt, headhunter och försäljare på Trygg-Hansa, som fick mig att inse att jag höll på att kasta bort mitt liv när jag stod på scen och trollade. När jag kunde använda min talang så mycket bättre genom att sälja försäkringar. För jag vill värna om den lilla människans rätt i samhället. Jag vill skapa mervärde. Och det gör jag genom att sälja försäkringar, sa Lennart. Det var igår
som jag och mamma stegar upp på Tryggansa på Birgasgatan för att skaffa mig det kompletta försäkringspaketet. Jag tror på försäkringar. Och man är inte större än sin senaste hit, hade mamma sagt. Och det stämmer ju. Och det sa jag till Lennart. Och då frågade han mig, vad arbetar du med? När jag är professionell trollkar. Trollkar? Ja, jag trollar. Hur då? När jag lurar folk. Lurar du vad? Ja, intressant. Och vad då menar du? Vi kanske har ett jobb till dig. Nej. Det var inte så jag menar. Visst. Sa Lennart och bjöd mig på lunch. Det är så här det går till affärsvärlden. Men samtidigt är det inte lätt att bara släppa alla artistvänner. Även om man vill. Det går inte. Men då övertygar Lennart mig igen. Vill man så kan man. Kolla Einar. Bollen är rund. Det tycker jag är bra sagt. Det är en 100-satsning att vara försäljare. Ja, oh, Lennart han sa så många bra grejer. Bollen är rund. Och sen avslutade Lennart med att berätta en historia som fick mig att verkligen inse mina möjligheter. När jag var liten spelade ishockey. Mitt lag hette GIK och vi förlorade alla matcher med 10-2. Jag var inte bäst. Jag var inte sämst. Jag var halvbra. Jag fick många chanser och jag gjorde ett mål. Men hur många är det som ens får chansen? Vi måste passa pucken. Att leva i ett lagspel. Det finns inga begränsningar. För bollen är rund. Kolla Einar. Välkommen till Tryggansa. Ja, oh, Lennart han har gett mig allt. Ett nytt jobb och ett komplett försäkringspaket. Ett försäkrat finger värt 10 000 spänn. Jag har mer här. En arm värd 55 000. Ett ben värt 70 000 kronor. Sluta kolla Einar, håll tyst mamma. Ett finger värt 10 000. Sluta kolla Einar, förstör inte allting som du har byggt upp nu. Håll käften mamma, om du inte skapar mer värde, de har lurat dig. Håll tyst mamma. Åt helvete med Svensk Damtidning och Kaffe Opera. Nu jävlar ska jag bli någon. Nu jävlar. Här är ett marsvin som har stoppat in en brödrost. Ja, den är bra. Pass på, en duva. Den är död. Hokus pokus. Borta! Simsalabim, den är tillbaka. Okej, när en liten mus ska ut och gå. Bara se sig för så noga. Den här är syrebrist. Okej. Wow! Den är bra! Fast den här är bättre. Ja! Kolla! En silverre! Här är en duva som fått det hett om öronen. Okej. Lennart! Nu kommer jag, Lennart. Ja! En kniv! Hajar ni? En kniv! Ah! Mitt finger. 10 000 spänn! Aj, det gör ont. Aj, det gör ont. Aj. Bara en sak till. Ja! 55 000! Vänta! Jag kommer. Ja. Jag vill skapa mervärde. Okej. Lennart, nu kommer jag. Jag tar kommandot. Det är jag som bestämmer. Jag vill värna om den lilla människans rätt i samhället. What? Det är aldrig fel, tänkte jag säga. Det är lite konstigt ibland. Men det är inte så lätt att vara man, va? Först så fick de skäll för att de var för mansgrisiga. Sen fick de på tafsen för att de var för mesiga. Men nu kan man säga att de har tagit saken i egna händer och nu ska de bli vilda igen. Det är en amerikansk poet som heter Robert Bly som lanserar de här nya idéerna som alltså går ut på att mannen ska bejaka sina vilda sidor. Och det gör han genom att gå ut i skogen tillsammans med andra män, samlas kring en lägereld, berätta sagor och myter, prata och dansa.
och verkligen bejaka de manliga urkrafterna. Det var ett gäng killar från Televerket i Göteborg som tillsammans med terapeuten Åke Högberg har gått ut i skogen. Och de har med sig vår reporter Devi Yahya som följde med. Mjukismannen som fostrades av kvinnorörelsen under 70-talet håller nu tack och lov på att utrota sig själv. Nej, nu är det 90-tal och nu är det vildmannen som gäller. Mannen som bejakar de mörka primitiva krafterna som döljer sig djupt inom honom. Jag tror att vi har allihopa inom oss den här vilda mannen. Vi har känslor som känns sådana. De är förbjudna och vildsinta och de är djupt där nere i mörkret, nere i dyn. Och det är väldigt viktigt att lära känna honom. När ni har fått den så testar den så att den inte går av. Ni ska kunna slå allt vad ni orkar utan att den går av. Krafter som kommer ut mig. Vad är det för typ av krafter? Jag vet inte. Men det kommer inifrån i alla fall. Det finns här. Det är väldigt lätt att vara snäll och vänlig och omtänksam och så. Men så har vi ju de andra sidorna inom oss som är de här vilda krafterna som är förbjudna, som känns väldigt hotande för man tappar kontrollen när man möter dem. Därför ska vi försöka nu när vi dansar att gå in i de krafterna, få kontakt med dem. Bara man kommer ut i skogen så känner man kraften. Och det känner jag också, det är fantastiskt. Hela vår kultur förbjuder vissa känslor. Den tillåter ett litet smalt register av känslor. Och hela det här som ligger utanför, både starkt i kärlek och starkt i aggression, det är förbjudet. Tidigare så trodde jag att vara man betydde också att erkänna mina kvinnliga sidor så att säga, i mig. Och accepterade att jag kunde ha känslor och känna saker i magen och inte i huvudet. Men nu känner jag att det finns en annan sida också. Glöm allt du har lärt dig i skolan om komposition och färgval, utan bara riv ner en bild. Det gör inget om någon inte ser vad det föreställer. Bara du får med din känsla som du har just nu. Det här ska vara eld. Och ur elden stiger ovilden. Som då är här en kraftig man. Mycket hårig. Är det din vilde? Ja, kanske. Jag är inte riktigt säker, men det kändes bra när vi dansade. Om du inte är i kontakt med den naturliga vilda, då tar det sig en massa andra konstiga uttryck istället. Det här utlänningshat som vi har sett så väldigt mycket, det är exempel på där de här krafterna tar sig såna här indirekta uttryck. Man projicerar ut dem på det som man känner sig hotad av. Då ska vi dansa 2-2 inne och försöka gå in med så mycket kraft du någonsin har. Och den som känner sig i underläge och känner att jag har ingen chans att komma upp ur detta underläge, så går han ut.
du kan få tag i känslan i den här kraften och uppleva den känslan, hur stark den är, och den här lusten som på något sätt kan sträcka sig ända ut till att man vill döda någon eller man vill kasta sig på och förgöra någon annan. Om du känner den kraften så har du mycket bättre tillgång till just att säga ifrån i en nära relation eller en konflikt med en annan människa. Men kraften, det ser inte alls, alltså den är inte så våldsam längre när du har känt på den. Då kan man använda den på mycket mer konstruktivt sätt när du har låtit den blomma ut så här ohämmat. Hur påverkas du av att se det här, Carl? Jag tyckte nog att det var lite märkligt. Jag undrade, kan de hålla på med det där ofta ute i skogen? Det verkar lite tillgjort och lite... Det verkar som att grabbarna har problem från början, så att säga. Mm. Men tror du inte att även du har såna där krafter inne i dig som du förtränger? Jo, det är fullt möjligt att jag har, men jag känner ingen behov av att gå ut och ha läger i skogen med grabbarna och ryta på varandra. Va? Då tycker jag nog det har slagit snett på något sätt. Men det... Jag vet inte. När kommer de fram då, de här krafterna hos dig? När låter du så här? Stegböcker eller vad det nu var för någonting som vi var inne på. Nej, jag låter inte så, men alla män har väl ett drag av manlighet. Alla kvinnor har väl ett drag av kvinnlighet. Men manligheten behöver ju inte bara vara att man håller på och slänger stockar i skogen eller vad det nu var de ägnade sig åt. Eller rytor eller... Ja, det var väl bara pinnar i och för sig. Men det här var ju lite... vulgär manlighet, må hända. Skulle du kunna tänka dig att gå ut så här och banka? Nej, inte så. Det är väl sånt som ungarna gör. Rave kallas. De står och tjovar utan att borsta först. Alltså. Så står de och dansar hela natten på det sättet. De tycker det är kul, men jag är för gammal. Alltså. Jag är ju gubbe och dålig. När kommer dina urkrafter fram då? Ja, det är du. Nej, men vad fan, det kommer väl fram lite då och då. När man blir arg eller... sugen på något eller sådär. Sugen på vad då, menar du? Ja, sådana här nappar till exempel som ni serverar de här vildmännen som kommer direkt från söndagsskolan. Ja, men då är vi inne på mer de här behoven av moders. Ja, men det är två sidor som Carl så riktigt sa. Fast han sa att män ska vara manliga och kvinnor kvinnliga, så är det nog lite tvärtom också. Mm. Sven, skulle du kunna tänka dig att... Nej, men däremot tror jag att man ska se på orsaken till varför vissa killar behöver det här. Att vi lever i ett samhälle som på det sättet har förtryckt så många av de ursprungliga känslorna, de ursprungliga behoven som män och kvinnor. Det finns ju en del kvinnor med mer hår på brösten än många män, så att säga. Och jag tror att det är det som är det intressanta. Varför finns det så många män som gör det här? Jag tror att man ska akta sig för att förlöjliga de här killarna. Jag måste säga att det var alltså på riktigt det här. Det var vanliga svenska killar alltså som jobbar på Televerket. Och jag tycker de är fruktansvärt modiga alltså, som vågar visa sig. Och absolut inte att de är töntiga. Och jag tycker man ser också väldigt tydligt att det verkligen är någonting som händer med dem. Tycker inte du det, Christer? Jo, det gör det ju. För att det är klart det är väldigt främmande, som Carl Bildt sa här. Det är för mig också att man springer runt och tjoar på det där viset. Men... Det är inte det du gör. jo. Tack för det. Tack för den komplimangen. Det var bra yrke. Den var fin, ja. Jo då. Nej, men de kanske får utlopp för sina känslor på det sättet. Och har de aggressioner så blir de bortblåsta på det här sättet kanske. Men nog är det så. Det såg vi i den här enkäten som jag hade gjort i början. Jag vet inte om ni såg det. Det var väldigt många kvinnor alltså som sa att svenska män är för hämmade, för tråkiga, för slutna. Sådär. Är det tillräckligt vild? Ja, vild och vild. Det vet jag väl inte vad... Vad menar du då? Ja, det ser du. Vet inte ens vad som menas. Nej, du vill inte ens säga att det är kvinnan som tar fram vildheten i mannen. Och det kan väl hålla med dig på. För att kvinnan är ju den vackraste som finns på jorden. Och det kan många gånger ta fram vildheten hos mannen om det är det. Men det är en slags vildhet. Sen finns det en annan vildhet. Så, som till exempel att vildheten att man kan gå i skogen och vara i sommarstugan och fiska och klä sig i de fulaste kläder som finns och trivas och må gott och slappna av. Det är väl också någon slags vildhet. Mm. Absolut. Vi ska prata vidare om det här, men först så ska jag faktiskt bjuda på en lovsång till mannen med hjälp av katt.
kombat. Och han går som en kar, han ser ut som en kar, med en kropp som en kar, och han kysser som en kar ska. Han har charm som en kar, han är fräck som en kar, nonchalant som en kar, och han rör sig som en kar ska. Men djupt där inne har han ett barnasinne, och jag ska ge allt vad jag har till denna underbara kar, så han blir min för hela livet. Yeah, yeah. Kan han som är kar se vad kvinnorna har, och han ger när han tar, med en styrka som en kar har. Jo, han ljuger ibland och han dricker ibland, men det struntar jag i, för jag vet ju vad en kar har. Jag bara vet det liksom. Som jag faktiskt retar mig på lite nu för tiden, det är det här att man förlöjligar mjukismannen så himla mycket. Men vad är mjukisman? Är inte det en karl som faktiskt delar liksom arbetet med sin fru, Karl? Tycker du det är töntigt med mjukismän? Ja, om det är bara mjukisman. Alltså, mjukismannen som det var då, där velour och vad det nu var, om vi går tillbaka 10-20 år eller någonting sånt där. Det var sköna ju... hemmabrallor, vad är det fel med det? Jag har sköna hemmabrallor. Ja. Men det får ju... Ja, just det. Ja, jag vill oro. Men i alla fall, det får ju inte... Då gick det till ytterligheten åt det hållet. Här var grabbarna som slängde stockar i skogen. Mm. Det får ju finnas någonting som är mellanting. Det ska kunna vara lite velour och hemmabrallor. Och det ska vara lite slänga stockar i skogen. Va? Men bara slänga stockar i skogen eller bara velour, det tror jag det blir fel. Men det måste ju vara lite svårare nu att vara man. För förut var det liksom en självklarhet att man skulle jobba och slita och allting och frun skötte allting hemma. Men du är en sån här modern karl. Du ska vara både Lena. Ja, jag är det gärna. Jag jobbar på dagis. Vi snackade tidigare. Det visade sig att alla... Karl hade inte gjort det, men han har en del... Hans jobb är viktigt, jag menar. Jag har sett väldigt mycket artiklar om att du jobbar på dagis, men det är väl inte särskilt ofta ändå? Nej, det är 6 dagar om året eller något. Det är för att det är inte så mycket. Regeringen förstörde ju det där. Det blev inget dagis, så det inte blir bättre med den här nu. Så man måste jobba själv. Men jag skulle säga så här färdigt. Alla här håller på att dammsuga idag. Mm. Men hade en karl som inte kan dammsuga, det är en fjant. Mm.
Men det, menar, det är det jag menar, att en mjukisman, det som man liksom brukar kalla en mjukisman, är egentligen en schysst kar som gör sådana saker. Så egentligen är ni mjukisman allihop. Till och med velourbrallor har ju... Nej, men felet är ju när man är mjuker till ideologi. Just det. Mm. När de jävla velourbraxorna med gummisnodningar, när de blir ideologi och livsstil. Där har de riktiga kvinnomisshandlarna, det är min, ja, jag vet min teori. Att, jag vet att du brukar säga det, jag tror inte att det är så enkelt. Men jag tror inte jag skulle stå ut och vara gift med någon av er, och ni skulle säkert inte stå ut och vara gift med mig heller för den delen. Därför att jag tror att ni är hemska, ni är moderna, men jag tror att ni är hemska på ett sätt allihopa, och det är att ni jobbar jämt och är aldrig hemma. Stämmer inte det, Roman? Nej, jag jobbar inte jämt. Men du jobbar väldigt mycket. Jag kom nyss hemifrån. Ja. Nej, men jag jobbar mycket, men man får försöka kompensera det för den lediga tid man har, och man gör inte hela året. Det gör väl inte ni heller? Nej, absolut Carl gör inte. Det, men han ska inte göra hela livet. Man måste ha rejäl semester, det måste man ha. Ja, men förr så tror jag i alla fall, jag tror att någon gång har varit en tanke åtminstone att pappor ska vara de som leder ut sina barn i världen och som visar dem hur man ska göra och sådär. Men hur... Idag är ju alla papper frånvarande. Ja, det är väl det, till att gå till. Det är en sanning. Men varje det lite, men ni förstår precis vad jag menar. Jag förstår vad du menar. Det är en fråga om den kvalitet som det uppstår när man är där. Och det här är mycket större och generellare problem. Och jag tror faktiskt att det handlar om den svenska rösten. Rösträtten är inte den som gör att du kan sitta här och vara statsminister. Utan rätten till sin röst. Rätten att göra sig hörd. Va? En talpedagog som jag behöver med jämna mellanrum sa till mig en gång. Ja, sa till mig en gång att, hörru du, den svenska människan håller på att förlora rösten. Vi blir tystare och tystare. Vi har svårare att säga ifrån. Va? Det finns ett antal människor i vårt land som har tagit på entreprenad och avlönade att säga ifrån. Men den vanliga människan blir mindre och mindre och mindre. Kvinnor har rätt till hysteriska utbrott då och då, va? På grund av sin kvinnlighet. Men vi män då, den vanliga mannen, inte Robert, inte vi som sitter här, men de andra människorna, de blir tystare och tystare. Gå på tunnelbanan som du brukar göra. Höj man rösten där blir man ju nästan utkastad. Ja, fast jag tycker jag måste säga, jag tycker folk pratar på i tunnelbanan som bara den. Jag tycker det är lite överdrivet det där. Men jag vidhåller det, alltså att det största problemet är inte huruvida män har velourbrallor eller sånt där, utan det är att det faktiskt är så att papperna är liksom inte riktiga papper. Eller hur, Robban? Nej, men jag tror att det är rätt att det ska finnas. Det kommer tillbaka till traditionella manlighet. Jag tror att barn behöver även manliga förebilder. Och då handlar det inte bara om kvalitet som du säger. Det handlar i viss mån om kvantitet. Och förr gick det bra. Christer, berätta om din pappa. Hur var det när du var liten? Ja, min pappa, ja. Jag har ett väldigt gott förhållande till min pappa. Han tog mig alltid med när jag var liten. Det var aldrig besvärligt att ta mig med, va? Men han uppmuntrade mig istället. Och följde jag med. Vad jobbar han med? Han var lastbilschaufför när jag var väldigt liten. Och det var ju väldigt roligt att få åka med i lastbilen och sådär. Och jag kommer ihåg det där, för det gav mig mycket. Det var aldrig något som var besvärligt, va? Mm. Men det är lite svårt att ta med dina ungar i tv-studion, va? Men förr var det lättare på något sätt att visa ungarna att här är pappa och det här gör pappa. Men nu är det så skilda världar, eller hur, Carl? Ja, det är det. Även om min dotter Gunnar, när hon tittar i tidningen, så öppnar hon tidningen och så pekar hon på en bild och säger hon pappa. Och det är pappa varje och det, dag. Ja, det är ofta pappa. Jag var lite oroad häromdagen när hon pekade på Alf Svensson och sa pappa. Men för en mer seriös sak. Om man tittar på de grabbar, för det är tyvärr mest grabbar, som sitter på fängelse i Sverige. Och så tittar man på vad är det i deras bakgrund som kan ha lett till detta, så är det väldigt många olika saker. Men det är nästan alltid något problem med pappan. Något problem med pappan. Och där ser man hur viktig pappan är. Va? Funkar det inte så går det oftast snett. Vi måste tyvärr sluta nästan nu. Jag måste bara fråga en sak först. Det är väldigt många kvinnor som klagar på att Kara liksom inte är nog bra på att visa vad de vill. Är ni duktiga på, kan du visa du en kvinna vad du vill för någonting? Ja. Du har inga problem med det? Jo, det blir problem sen när jag talar om det. För hon vill kanske någonting annat. Men jag tror mycket på de konflikterna. Nej, det blir det inte. Alltid, nej. Då är det ingen riktig vildman. Ja, nej, jag är väl en vildman med lite förnuft i huvudet också. Okay. För att kvinnan kan ju ofta ha rätt. Okay. Det är bra, det viftas här. Ja, det är ju jul snart och då är det gemenskap, kärlek, vi ska ge varandra julklappar, vi ska sitta där tillsammans och äta och ha det väldigt trevligt. Men det är inte alltid så jäkla lätt.
Som aldrig
Och en gång till, vänta, en gång till. Kom igen. Det här var faktiskt det allra sista Dabrowski. Programmen med Stina. Visst var de fina. Här är bilderna ni inte klarar i rutan. Slut i rutan! Well, I think I have to have you. No, I can do it. It's supposed to be fluffy, you know. I can't talk and do this at the same time. Vid tvåtiden så har alla en liten bulle under kinden. Vid tre har den blivit väsentligt större. Och klockan fyra, då ser det ut så här. Vad var frågan? Om man kan ge ett tag. Why not? These are the Swedes. They are the most serious people on earth. Pungen är ju full av saft. Långt och stadigt är mitt skaft. Med spetsen kan man få era glas och sätta flickor i extas. Before you had a big power in the Arab world. Me? Yes. But now people don't listen to you so much anymore. Is that funny? Why is that funny? What's your comment on that? We will see in the future. Brava. Ecco, brava. Brava. Aldrig så vackra. Och blommorna aldrig så ljuvligt doftande. Så ja. Oj, öppna locket. Det här är mat, förstår du? Yeah. Kan du gissa vad som ligger under? Alger? Nej, men maskar. Ah! When you're lining up. And the guy stands there choosing. What does it feel like? Well, sometimes it feels like you're in a grocery store and they're walking up to the meat counter and looking you over. Now, quite serious, I'm not prepared to waste my time with people who want to get me to talk about things that I don't approve of. I don't approve of it. I've made it quite clear. I think modern people behave like pigs. This love story between you and Cicciolina, it is real. See, well... Can we cut a second? Can we cut a second? Yeah, it was fun for a bit. Yeah, you know, it's okay. Before it got too big, it was okay. Huh. Excuse the pun. Higgana! Yeah. How come? Why did you do it this time? The first time I did it, my mother called me and said, as long as you live, don't you ever, ever do that. I'll never speak to you. I'm childish and you're unprofessional. Well, you see, I do this all the time, you know. I interview people while we cook. And mostly people are quite capable of answering questions when they are cooking. Du är det här med laser? Laser. Laser? Det är ju rent ljus i alla fall. Ultra ljus. Mm. Ja, Li, det är ingen tvekan om vem han skulle välja av oss, den här killen. Du menar det? Ja, jag menar det. Ja. Så, det var mina tuttar. Ja, mina. Dina är lite mer äkta än så. Wow! Ska vi ju få en kaspadeläng? Självklart, Nils. Här har du. Tackar. Du säger att de inte är skrupellösa, men du säger också att de har stulit dina företag. Det kallar jag för skrupellöst. Ja, det var okej. Det var under en mörk dag som jag gjorde den här intervjun. Då jag använde kanske ord som jag normalt inte använder. Men... Vad skulle du kalla det idag då? Ja... Jag kanske inte ska ändra mig så mycket. Man önskar att vara på bio och inte på riktigt. Men det är det. Här i Georgia i USA. Tre kulor på rad. En kula mer än Alexander Bard. Det är verkligen lågt av dig, Stina, att köra sån här snaskhistoria.
Ja, Carl Lidbom. Här kommer han. That's bullshit. You have to do it. Otherwise the kid's gonna grow up to be a monster. Nu kommer Einbusk Singers. Nej, godnatt, Lagan. Åh, förlåt. Ja, du glömde mig. Men det var ju det, lille vän. Förlåt. Jag minns oerhört tydligt hur jag satt i konstitutionsutskottet och tänkte precis på det här. Här sitter de med sina jävla frågor och här sitter jag och har någonting annat att tänka på. Mm. When you moved in here, a gay couple with three black kids with AIDS, how did the neighbors react? Oh, that's a lot. Ja, fortsätter vi till in på våren 93 så ska det bli alltså ett nytt rekord och det ska vi komma över alltså 766 för att klara. Och det pallar du? Ja, om det är rekord i sikte. De enda möbler som finns är hängmattor. Kläderna hänger man i taket. Women here seem to have a very strong position, is that correct? Nej, you know it. Are you responsible for everybody in your house? Truly, Malakona. Person. Who decides what to do in a house? Ani. Ang chokatay mimikangka. Mole nukati sunay. Masobus ko ang tiampeka chokaw. If a woman wants a divorce, can she have one? When you have a baby, is it better to have a boy or a girl? Mas malatina aceret ku chalan mettena ho to meni ku aya marka imar bai di palanti mas malaba imar kunno chuli palan chukar ko bosuli ai mas malabe churta mala ai purpuna mala nu ettai da mala. Männen går för det mesta klädda i t-shirts eller vanliga skjortor och byxor, men kvinnorna de klär sig traditionellt i så kallade. Ja, det är rätt. Ni är på kanal 1. Jag ska berätta en sak för er. För några veckor sedan så ringde Stina och sa: Bengt, du sitter ju värd på lördag. Ja, så. Du kan inte sitta där uppe och presentera oss. Kom ner i studion. Förresten, kan du inte sjunga på annonsen? Va? Sjunga? Ja, du vet vilken melodi. Vi är strax före jul så här. Så vi kan inte tjuvstarta det. De här 16 sekunderna är julafton. Men så kommer jag tänka på TV1. Det är ju min gamla kanal alltså. Kanal 1 heter det nu, TV1. Så för TV1 och för dig så blir det alltså så här. Ser du Stina, ser du på kanal 1 och inte 2. Dabrowski tar farväl ikväll, så passa på. Just nu, ikväll så ska vi besöka ett ställe där det är ombytta roller.
Det är nämligen kvinnorna som bestämmer där. Men det här är svenska män som bejakar sina vilda sidor. Och det ska vi prata en del om ikväll. Till exempel med Robert Aschberg. Du verkar ju vara rätt vild. Christer Sjögren, är du, har du någon vild man i dig? Ja, det har jag nog kanske. Då ska vi penetrera det lite mer senare. Välkommen Sven Walter. Välkommen Carl Bildt. Jag vill veta sanningen om den svenska mannen. Så jag sökte den som vanligt ner i underjorden. Behöver svenska killar ta fram vildmannen i sig? Ja, definitivt. De är alldeles för mjäkiga och lugna och sådär. Somliga, inte min man. Han är tillräckligt vild. Han är tuff, har varit i varje fall. Har din kille tillräckligt mycket vildman i sig? Ja, det har han. Tycker du själv att du har det? Nej. Borde de vara lite vildare, svenska män? Ja, det kan nog behövas ibland. Ungefär som din? Ja, min är bra. De är blyga och de är lite tråkiga och färglösa på något, tycker jag. Hur ska en riktig man vara? Som jag. Hurdan är du då? Skarp. Det måste vara lite hjärna också. Hjärna. Lite hjärna? Hjärna också, det får inte vara bara muskler. Jag är inte fysiskt stark bara utan psykiskt också. Han måste ta hand om mig. Jag måste liksom känna mig trygg i hans sällskap, tror jag. En riktig man ska älska sin kvinna. Med hjärta, con corazone. Är du manlig? Absolut. Jag är supermanlig. Hur, på vilket sätt visar du det då? Se på mig. Hur ska en man vara? Han ska ju vara kraftig, muskulös, manlig. Det känner ni ju till, ni damer, eller hur? Ja. Ja, vad frågar du då? Det behöver man inte fråga. Håller du med om det, Mia Bildt? Vilket? Att en man ska vara kraftfull, manlig. Ja. Om du hade levat i San Blas som ligger i Panama, där är det ombytta roller. Så då kanske det hade varit du som hade varit statsminister istället för Carl. Hade du kunnat tänka dig det, tror du? Nej, det tror jag inte. Inte då heller? Nej. Okej, du slipper. För du bor inte där. Det här vackra tyget, det kommer ifrån Cunayala som det här stället ligger. Som alltså ligger i Panama. Och det är en väldigt speciell teknik. De liksom klipper i olika lager och syr väldigt fint kvinnorna där. Och det här indianfolket, de har alltså gamla traditioner, moller, som de syr själva och som de också säljer till förbipasserande båtar. Och deras ben lindar de med en slags pärlband, vilket gör att de inte får anstränga benen så mycket, för då gör det jätteont. Den allra viktigaste och största högtiden och festen här, det är chicha-festen. Och den firar man när en flicka har fått sin första mens. Då har man chicha-fest här inne. Och den pågår i 5 dagar. Och då går det verkligen härliga till. För då ser nämligen chicha-mannen till att alla super oavbrutet. Man dricker chicha som är gjort på sockerrör och kakao bland annat. Och meningen är att alla ska bli så fulla som möjligt. För ju fullare alla blir, ju rikare och lyckligare kommer den här flickan att bli. Why do you celebrate a little girl so much? Chicha gobegal. Chicha gobegal ye daida. Inna chae. Munkue. Were you at a chicha yesterday? Gobcha. What did you do there? Ibu betasa. Namasha. Namasha? Mm. Yeah, little girl. Were you drunk? Kuna-indianerna, de har fortfarande sina odlingar på fastlandet. De odlar mest majs, bananer och yucca som är en slags rotfrukt. Och det är männen som sköter de odlingarna. The most men, they work deliberately. Bananas, yucca, and also go to get firewood and fish. It seems to be a pretty hard job for me. Oh yes, it's really hard. Sometimes we have to leave home about 2 o'clock in the morning, get up to the jungle, get bananas and yuccas, come back about 4 o'clock afternoon. Att det är kvinnan istället för mannen som är överhuvudet. Och till exempel så är det så att när man gifter sig,
så flyttar hela familjen hem till fruns mamma. Svenska män tänker det, flytta hem till svärmor. Och då är det också hon som bestämmer allting i huset. Och vad var det med för någonting? Jo, det är kvinnorna som äger all mark. Och de firar inte såna här tramsiga högtider som vi gör, jul och sånt. Utan den stora högtiden som man firar i många dagar med härliga fester, det är när en liten flicka får sin första mens. För 500 år sedan så steg Christopher Columbus i land på en sån här ö i Karibiska havet. Och det märkliga är att det folk och den kultur som han mötte här då, de finns fortfarande kvar. Det ser ut som ett paradis, och det är det också. Åtminstone för kvinnorna. Kona-indianerna bor på en massa småöar som ligger i Karibiska havet. Och de har flyttat ut dit från fastlandet för att slippa undan malaria och andra smittsamma sjukdomar. Öarna sägs vara lika många som årets dagar. Och de är fullständigt bebyggda ända ner till strandkanten. Toaletterna är förresten små kurar i änden på en spång. Husen består bara av ett enda stort rum där alla bor tillsammans.